Lektion 1. Jakt. Hej Anna, har du hört talas om Milo? Han älskar att jaga fåglar. Åh, verkligen. Det låter så intressant. Vilken typ av fåglar går han efter? Han tycker om att jaga sparvar och finkar. De är snabba och roliga att fånga. Det måste vara spännande. Men får han någon gång någon? Ibland. Han är ganska smygande. Men han gillar också att jaga möss. Möss också. Det är rätt utbud av jakt. Vilket föredrar han? Jag tror att han gillar utmaningen med båda. Möss är smarta och knepiga. Det är vettigt. Tar han med sig sina fångster hem? Ja, han visar ofta upp sina priser. Det är som en liten trofé för honom. Vad gulligt. Har han några andra favoritaktiviteter? Milo älskar att klättra i träd, speciellt för att få en bättre överblick över sin omgivning. Låter som han har väldigt roligt. Jag önskar att jag kunde se honom i aktion. Det är en riktig syn. Han är en liten jägare i det vilda. Lektion 2. Fresh Market. Morgon Anna, har du någonsin besökt en lokal bondemarknad? Ja, jag älskar dem. De har så färsk frukt och grönsaker. Absolut. Det är fantastiskt att se säsongens produkter. Vad är ditt favoritplagg att köpa? Jag kan inte motstå färska jordgubbar. De smakar så mycket bättre än i butik. Jag håller med. Jag brukar gå på tomater, de är så saftiga och smakrika. Har du märkt hur levande allt ser ut? Det lockar mig verkligen. Ja, och stämningen är livlig. Det känns fantastiskt att stötta lokala bönder. Exakt. Det är trevligt att veta var vår mat kommer ifrån. Kollar du också in mejeriavdelningen? Definitivt. Färsk mjölk och ost är alltid en njutning. Jag älskar att prova olika ostar. De har så unika smaker. Samma här. Vi borde planera en tur till marknaden tillsammans någon gång. Lektion 3. Jobbsökningsresa. Hej Anna, hur går det med ditt jobbsökande? Det har varit lite utmanande, men jag är optimistisk. Jag hoppas hitta något som passar mig snart. Det är ett bra tänk. Har du sökt på många ställen? Ja, jag har skickat ut flera ansökningar. Jag försöker skräddarsy var och en. Smart drag. Att anpassa applikationer kan verkligen göra skillnad. Exakt. Jag vill visa att jag är genuint intresserad av varje position. Har du haft några intervjuer än? Ett par. De gick bra, men jag väntar fortfarande på feedback. Det kan vara nervkittlande. Vad gör du för att vara positiv? Jag försöker fokusera på mina styrkor och fortsätta lära mig nya färdigheter. Det är en bra strategi. Kontinuerlig förbättring är nyckeln. Ja, och det hjälper mig att hålla mig motiverad. Har du några tips inför intervjuer? Träna på vanliga frågor och undersök företaget. Det visar att du är förberedd.
Lektion 4. Kundtjänst. Hej Anna, jag uppskattar din snabba hjälp med det klientproblemet. Jag hjälper gärna till, John. Det är vårt nöje att säkerställa att dina behov uppfylls. Det gör verkligen skillnad när vi svarar snabbt. Vad tycker du? Absolut. Tidig kommunikation visar att vi värdesätter våra kunder. Och det skapar förtroende, eller hur? Kunder är mer benägna att återvända om de känner sig omhändertagna. Exakt. Det är som att skapa en relation snarare än bara en transaktion. Vilka strategier tycker du att vi bör använda för att hålla kunderna engagerade? Regelbundna incheckningar kan hjälpa. Det håller oss på deras radar och visar att vi bryr oss. Det är en bra idé. Tycker du att personliga e-postmeddelanden fungerar bra? Ja. Att skräddarsy budskap får kunderna att känna sig speciella och uppskattade. Rätt. Vi bör också be om feedback efter projekt. Det visar att vi är engagerade i förbättringar. Definitivt. Feedback kan vägleda oss att bättre betjäna dem i framtiden. Exakt. Att säkerställa tillfredsställelse är nyckeln till långsiktig framgång. Lektion 5. Friskvårdshelg. Morgon Anna, har du tänkt på hur skönt det är att koppla av på helgerna? Ja. Det är ett perfekt sätt att ladda och förbättra det allmänna välbefinnandet. Definitivt. Vad brukar du göra för att varva ner? Jag älskar att gå på naturvandringar. Att vara utomhus är uppfriskande. Det låter härligt. Jag tycker om att läsa en bra bok för att fly verkligheten. Att läsa är ett bra sätt att koppla av. Några bra bokrekommendationer. Jag läste nyligen en mysteriroman som höll mig på kanten av stolen. Jag älskar mysterier. Tror du att de också hjälper till att förbättra fokus? Säkert. Engagerande berättelser kan skärpa våra sinnen och minska stress. Det är sant. Hur är det med hobbyer? Har du något som hjälper dig att slappna av? Jag gillar trädgårdsarbete. Det är terapeutiskt att vårda växter och se dem växa. Trädgårdsskötsel låter underbart. Den kombinerar avkoppling och produktivitet. Exakt. Dessutom ger det mig en känsla av prestation. Lektion 6. Resursrik planering. Hej Anna, har du samlat alla resurser för vårt kommande projekt? Ja, det har jag. Det är viktigt att ha de nödvändiga materialen på plats. Absolut. Att planera i förväg kan förhindra stress i sista minuten. Jag håller med. Vilka resurser tycker du att vi behöver prioritera? Jag tror att fokus på forskning och data är avgörande för vår strategi. Bra poäng. Att ha korrekt information hjälper oss att fatta välgrundade beslut. Exakt. Hur är det med teamsamarbete? Ska vi ha regelbundna möten? Ja, att hålla kontakten säkerställer att alla är på samma sida. Dessutom tillåter det oss att dela idéer och resurser effektivt. Exakt. Samarbete kan öka kreativiteten och problemlösningen.
Rätt. Jag är spänd på att se hur vår planering lönar sig i projektet. Lektion 7. Weekendresor. God morgon, Anna. Jag ser verkligen fram emot den här helgen. Samma här. Det är ett utmärkt tillfälle att koppla av och utforska. Har du planerat några aktiviteter för vår resa? Ja. Jag trodde att vi kunde vandra och kanske besöka några lokala attraktioner. Det låter fantastiskt. Jag älskar att upptäcka nya platser. Jag också. Det är spännande att uppleva olika kulturer och landskap. Tycker du att vi ska packa någon speciell utrustning för vandring? Definitivt. Bra skor och mycket vatten är viktigt. Håller med. Jag tar också med lite snacks för energi längs leden. Bra idé. Snacks kan göra vandringen ännu roligare. Jag kan inte vänta med att varva ner och njuta av naturen med dig. Lektion 8. Veckan på jobbet. Hej Anna, har du haft en bra vecka på jobbet? Ja, det var hektiskt men produktivt. Jag ser fram emot helgen. Det är jättebra. Vad gjorde din vecka så hektisk? Jag hade flera projekt på gång, men jag lyckades hålla mig organiserad. Att hålla sig organiserad är nyckeln. Använder du några verktyg som hjälp? Ja, jag använde en planerare och några appar för att spåra mina uppgifter. Smart drag. Jag tycker att det verkligen hjälper mig att fokusera på att skriva ner saker. Absolut. Och det känns bra att bocka av genomförda uppgifter. Säkert. Vad tänker du göra i helgen för att koppla av? Jag funderar på att vandra. Frisk luft laddar mig alltid. Att vandra låter kul. Jag kanske hinner läsa lite. Det är också ett bra sätt att varva ner på. Några bra böcker på din lista? Ja, jag har en mystisk roman som jag är sugen på att dyka in i. Lektion 9. Utforska nya platser. Hej Anna, det låter kul. Vad sägs om att besöka en närliggande stad i helgen? Jag älskar den idén. Att utforska nya platser är alltid spännande. Exakt. Det finns en charmig stad en timme bort. Har du varit? Nej, det har jag inte. Vad är speciellt med det? Den har vackra parker och pittoreska butiker. Perfekt för en dagsutflykt. Det låter härligt. Finns det några bra restauranger där? Ja, det finns ett känt café känt för sina bakverk. Jag är definitivt med. Jag älskar att prova lokal mat. Jag också. Vi borde planera vårt besök runt lunchtid. Bra idé. Vad mer kan vi göra när vi är där? Vi kunde promenera genom parken och ta några bilder. Lektion 10. Prissättningsstrategi. Morgon Anna, våra produktionskostnader har ökat. Vad ska vi göra? Det är oroande. Kan vi sänka detaljhandelspriset för att locka fler kunder? Det är en möjlighet, men vi måste analysera våra marginaler först.
Minsann. Vi vill inte äventyra vår vinst för mycket. Exakt. Vad händer om vi erbjuder kampanjer istället? Kampanjer kan fungera. Specialerbjudanden kan öka försäljningen utan att sänka priserna. Bra poäng. Vi skulle också kunna lyfta fram värdet av våra produkter. Ja. Att betona kvalitet kan motivera prisökningen. Rätt. Låt oss brainstorma några marknadsföringsstrategier för att stödja detta. Bra idé. Jag kommer att samla in data om våra konkurrenter för jämförelse. Perfekt. Tillsammans kan vi hitta den bästa lösningen. Lektion 11. Planer efter körningen. Hej Anna, vad ska vi göra härnäst när resan är klar? Jag tycker att vi ska gå till parken för en picknick. Det låter kul. Vi kan koppla av och njuta av naturen. Ja. Dessutom kan vi ha en utsökt grytlunch med alla. Jag älskar potlucks. Alla tar med sig något annat. Vad tar du med dig? Jag planerar att göra en pastasallad. Det är alltid en hit. Mums. Jag tar med lite efterrätt, kanske brownies. Perfekt. Brownies är alltid en favorit. Ska vi bestämma en tid för alla att träffas i parken? Ja, låt oss säga runt lunchtid. På så sätt kan vi alla äta tillsammans. Låter som en plan. Jag kan inte vänta på en rolig dag utomhus. Lektion 12. Vekekenäventyr. Hej Anna, har du funderat på att planera några aktiviteter för helgen? Definitivt. Vi kan ta guidade turer eller vandra. Jag älskar den idén. Att utforska nya platser skapar spänning. Ja. Och vi kan prova lokal mat längs vägen. Vad tycker du? Det lokala köket är det bästa. Det ger oss en smak av kulturen. Exakt. Har du några specifika platser i åtanke? Det finns en naturskön stig i närheten som jag har hört bra saker om. Det låter perfekt. Jag skulle gärna se utsikten från toppen. Jag också. Och efter vandring kan vi besöka ett lokalt café för lite godsaker. Mums. Jag kan redan tänka mig att njuta av bakverk med utsikt. Låt oss göra en plan. Jag ser fram emot en rolig helg. Lektion 13. Att hitta lycka. Hej Anna, jag är med på att hitta lyckan i vardagen. Absolut. Det är de små sakerna som ofta ger oss glädje. Exakt. Vilka små saker gör dig glad? Jag älskar att njuta av mitt morgonkaffe medan jag ser soluppgången. Det låter härligt. Jag tycker om att lyssna på musik under min pendling. Musik kan verkligen lyfta vårt humör. Har du någon favoritgenre? Jag tycker om jazz. Den har en sån lugnande atmosfär. Jazz är bra. Jag föredrar optimistisk popmusik. Det ger mig energi. Det är ett fantastiskt val. Vad mer ger dig glädje?
Att umgås med vänner och familj gör mig alltid glad. Samma här. Att vårda dessa stunder är så viktigt. Lektion 14. Hitta postkontoret. Morgon Anna, jag letar efter posten. Vet du vad det är? Ja, postkontoret ligger precis nere på gatan. Du kan inte missa det. Stor. Är det nära några landmärken? Ja, det är precis bredvid bageriet. Du kan ta en god bit efteråt. Perfekt. Jag kommer definitivt att besöka bageriet efter det. De har de bästa bakverken. Vad ska du skicka på posten? Jag måste posta ett paket till min kusin. Det är trevligt. Jag hoppas att de tycker om det. Tack. Jag ska se till att kolla in det där bageriet också. Lektion 15. Tacksägelsereflektioner. Hej Anna. Thanksgiving är en högtid som har en speciell betydelse för många. Absolut. Det är en tid att reflektera över vår lycka. Vad brukar du göra för att fira? Jag samlas med familjen och delar en stor måltid tillsammans. Det låter underbart. Har du några favoriträtter? Ja, jag älskar pumpapaj och fyllning. Hur är det med dig? Jag kan inte motstå kalkonen och potatismos. De är läckra. Definitivt. Det är en fest att minnas. Och det är trevligt att uttrycka tacksamhet för det vi har. Lektion 16. Färska produkter. Hej Anna, jag håller med. Jag köper alltid färskvaror till mina måltider. Jag också. Var brukar du handla mat? Jag gillar att gå på bondens marknad. Frukten och grönsakerna är så fräscha. Det låter bra. Jag brukar handla i den lokala mataffären. De har ett bra utbud, men jag älskar atmosfären på marknaden. Ja. Dessutom kan du ofta prata med bönderna direkt. Exakt. Det känns bra att stötta lokala företag. Och du kan hitta unika föremål som inte finns i vanliga butiker. Absolut. Har du testat några nya recept med färskvaror på sistone? Ja. Jag gjorde en härlig grönsaksröra förra veckan. Hur är det med dig? Jag gjorde en fräsch sallad med säsongens frukter. Det var uppfriskande. Lektion 17. Utskrift på ett enkelt sätt. Morgon Anna, jag måste skriva ut några dokument. Några tips. Säker. Gör bara kopior och tryck på utskriftsknappen. Stor. Det låter lätt nog. Är det något mer jag borde veta? Se till att din skrivare har tillräckligt med papper och bläck. Bra poäng. Jag glömmer alltid att kolla det. Det händer. Dubbelkolla också dokumentinställningarna innan du skriver ut. Rätt. Jag ska se till att layouten är korrekt. På så sätt slösar du inte papper eller bläck.
Exakt. Tack för rådet. Jag känner mig mer förberedd nu. Lektion 18. Tips om en hälsosam livsstil. Hej Anna, jag har faktiskt kämpat lite med att upprätthålla en hälsosam livsstil. Jag förstår. Det kan vara utmanande. Några specifika områden du tycker är svåra. Ja, att hålla en balanserad kost har varit svårt för mig. Det är vanligt. Har du testat att laga mat inför veckan? Jag har inte. Hur fungerar det? Du förbereder måltider i förväg, så du har hälsosamma alternativ redo. Det låter nyttigt. Har du några favoritrecept för att laga mat? Ja. Jag älskar att göra quinoa-sallader och rostade grönsaker. De låter läckra. Jag borde definitivt ge det ett försök. Lektion 19. Utforska naturen. Hej Anna, ja. Det finns en som heter Golden Valley National Park. Åh, jag har hört talas om det stället. Vad är det känt för? Det är känt för sina fantastiska landskap och vandringsleder. Det låter fantastiskt. Finns det några specifika spår du rekommenderar? Ja, River Trail är vacker och inte allt för svår. Perfekt. Jag älskar stigar som erbjuder fantastisk utsikt. Något vilda djur där. Definitivt. Du kan se rådjur och olika fåglar. Det är spännande. Jag tycker om fågelskådning när jag vandrar. Jag också. Det är ett bra sätt att få kontakt med naturen. Lektion 20. Organisering av idéer. Hej Anna, för att uppnå det tycker jag att vi bör överväga att organisera våra idéer i kategorier. Det är ett bra tillvägagångssätt. Hur föreslår du att vi börjar? Vi kan först lista alla våra huvudpunkter och sedan gruppera liknande. Ja. På så sätt kan vi se vilka idéer som hänger ihop bra. Exakt. Det hjälper till att skapa en tydlig struktur för vårt projekt. Det gör det också lättare att identifiera luckor i vår information. Rätt. Finns det några verktyg du gillar för att organisera idéer? Jag använder ofta tankekartor. De lägger visuellt upp koncept och samband. Tankekartor är effektiva. Jag föredrar att använda checklistor för tydlighetens skull. Checklistor är också användbara. De håller oss på rätt spår. Låt oss kombinera våra metoder för en mer omfattande plan. Lektion 21. Matematikens kraft. Morgon Anna, matte är ett kraftfullt verktyg i vardagen. Det är det verkligen. Hur använder du matematik i dina dagliga aktiviteter? Jag använder det ofta för att budgetera mina utgifter. Det hjälper mig att spara pengar. Det är smart. Jag använder matematik för matlagning, speciellt när jag justerar recept. Exakt. Att kunna mått är avgörande i köket. Och matematik är viktigt för att planera resor, som att beräkna avstånd. Rätt. Det hjälper oss att uppskatta restider och bränslekostnader. Har du någonsin tänkt på hur matte kan tillämpas på våra hobbyer?
Ja. Till exempel inom fotografering är förståelse av vinklar och proportioner nyckeln. Absolut. Matematik borde uppskattas mer i vårt dagliga liv. Jag håller med. Det gör uppgifterna enklare och effektivare. Lektion 22. Kvalitetsmaterial. Hej Anna, jag letar efter en plats där jag kan hitta material av hög kvalitet för mina projekt. Det låter intressant. Vilken typ av material är du ute efter? Jag behöver konsttillbehör, som färger och dukar. Vet du några bra butiker? Ja. Det finns en stor konstbutik i centrum som har allt du behöver. Perfekt. Erbjuder de rabatter för studenter? Det gör det. Visa bara ditt studentlegitimation i registret. Det är häftigt. Jag ska definitivt kolla upp det. Hur är det med dig? Vilka material behöver du? Jag letar efter lite tyg för att sy. Jag vill göra en ny klänning. Det låter kul. Har du ett specifikt tyg i åtanke? Jag tänker på ett blommönster. Den är perfekt till våren. Bra val. Blommönster är alltid glada. Absolut. Kanske kan vi åka och handla tillsammans i helgen. Jag skulle älska det. Det kommer att bli en produktiv dag. Lektion 23. Helgplaner. Hej Anna, har du några planer för helgen? Inte än. Jag är öppen för förslag. Vad har du i åtanke? Vad sägs om att gå på vandring? Vädret ska vara fint. Det låter bra. Har du ett specifikt spår i åtanke? Ja, det finns en vacker stig vid sjön som jag älskar. Jag har hört talas om det stället. Är det lätt att vandra? Det är måttligt, så det är perfekt för en rolig utmaning. Jag är exalterad. Ska vi packa en picknicklunch? Absolut. En picknick skulle vara perfekt efter vandringen. Vad ska vi ta med? Jag kan göra några smörgåsar. Jag tar med snacks och dryck. Det kommer att bli en härlig dag utomhus. Lektion 24. Kongressens löften. Hej Anna, har du någonsin tänkt på hur viktiga löften är i ledarskap? Absolut, John. De skapar en känsla av engagemang. Vad tror du motiverar ledare att göra dem? Jag tror att det handlar om ansvar. Ledare vill visa att de är seriösa med sina löften. Exakt. När ledare ber andra att ansluta sig till deras löfte, bygger det enighet. Rätt. Det handlar om att skapa en gemensam vision. Vad tycker du bör ingå i sådana löften? Nyckelprinciper, som integritet och transparens, är viktiga. De sätter tonen för engagemanget. Håller med. Hur tror du att dessa löften påverkar kongressmedlemmarna? De främjar förtroende och uppmuntrar samarbete. Medlemmarna känner sig mer motiverade att arbeta tillsammans. Ja, och när de ser åtgärder vidtas på dessa löften, förstärker det deras tilltro till ledarskap.
Det är sant. Tror du att offentligt stöd är avgörande för dessa löften? Absolut. När allmänheten stöder ett löfte, ökar det pressen att uppfylla det. Det är som ett samhällskontrakt. Människor förväntar sig att ledare ska hålla sig själva ansvariga. Exakt. Om de inte följer igenom kan det leda till besvikelse och misstro. Lektion 25. Namnens kraft. Hej Anna, jag tänkte på politiska kampanjer och hur viktiga namn kan vara. En fördel som guvernör Bush hade var hans välbekanta namn. Hej John, det är en bra poäng. Ett välkänt namn kan definitivt ge en fördel i val. Det skapar omedelbar igenkänning. Exakt. Faktum är att när han gjorde bra ifrån sig i några tidiga omröstningar berodde det delvis på att folk redan hade en koppling till hans efternamn. Det är sant. Det är intressant hur ett namn kan framkalla vissa känslor eller minnen, särskilt inom politiken. Tror du att det påverkar väljarnas beslut? Absolut. Väljare känner sig ofta mer bekväma med kandidater de känner igen. Det kan skapa en känsla av förtroende redan innan de känner till personens policy. Det är vettigt. Förtrogenhet kan vara en kraftfull faktor vid beslutsfattande. Det är liknande i marknadsföring, där varumärken kan påverka konsumenternas val. Ja. Varumärken som har funnits länge dominerar ofta marknaden, helt enkelt för att folk litar på dem. Rätt. Det handlar om att bygga upp ett rykte över tid. Men tror du att nya kandidater eller varumärken kan övervinna denna utmaning? Det kan då, särskilt genom att skapa starka berättelser och knyta an till människor på ett personligt plan. Engagerande berättande kan hjälpa dem att sticka ut. Det är en bra strategi. Autenticitet kan resonera bra med både väljare och konsumenter. Människor vill känna en anknytning. Exakt. Sociala medier har också förändrat spelet. Det gör att nya kandidater kan nå ut direkt till väljarna och bygga relationer. Definitivt. Det ger dem en plattform för att dela sina berättelser och värderingar utan traditionella mediefilter. Och det kan vara otroligt kraftfullt. Det är fascinerande hur dynamik i politik och marknadsföring ofta speglar varandra. Lektion 26. Tidshantering. God morgon, Anna. Jag funderade på hur lång tid det tar att slutföra uppgifter. Hur lång tid tar det för dig att avsluta ett typiskt projekt? Hej John, det brukar ta mig cirka 30 till 45 minuter, beroende på hur komplext projektet är. Hur är det med dig? För mig varierar det mycket. Enkla uppgifter kan ta mindre än 30 minuter, men mer involverade projekt kan ta ett par timmar. Det är intressant. Jag tycker att det hjälper mig att hantera min tid bättre om jag delar upp projekt i mindre uppgifter. Jag håller med. När jag har ett större projekt försöker jag sätta specifika milstolpar för att hålla mig på rätt spår. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att sätta deadlines för varje del kan göra att hela projektet känns mindre överväldigande. Exakt. Det ger dig också en känsla av prestation när du slutför varje milstolpe. Det håller motivationen hög.